2108 för matte 2B och matte 2B ser vux och matte 2CR 2106. Ge ett exempel på ett polynom av andra graden som har negativ konstant term och som består av totalt tre termer. Vi kan börja med det. Och då tar vi, det ska vara andra grad. Nej, det spelar ingen roll. Så får ni 5x upphöjt till 2. Och tre termer ska vara minus 4x. Och det skulle bestå av negativ konstant term. Det ska vara minus 8. Så. Ja, det är många exempel. Det är bara ett exempel som jag har gjort. B. Två term. Så 5x upphöjt till 2. Minus 8. Bara ta bort den första. Vill ni göra något annat så gör något annat. Till exempel. Ni kan kanske ge något exempel här. Här. Så har vi x upphöjt till 2 plus 3x minus 1. Det kan en annan exempel. Och sen har vi 9x upphöjt till 2 minus 16 till exempel. Den andra gör jag medveten så att ni kommer att stötta dem nästa gång. Så det är oändligt svar på den. Många svar på den.